Självkännedom är grunden för all terapi och socialkulturell hälsa. Även antika filosofer begrep detta och sammanfattade det under uttrycket känn dig själv eller förstå dig själv. De förstod att detta borde göras till vårt kulturella ideal. Och faktum är att om vi verkligen förstod våra religioner skulle vi förstå att detta alltid varit vårt ideal. Men religiös eller andlig inkompetens har genom historien varit normen och är det fortfarande. När religioner först blev fördärvade försökte antika greker rädda visdomen genom att byta namn till filosofi, vän till visdom. Och senare försökte psykoanalytiker återuppleva väsentliga delar av detta genom psykologi och psykiatri. Men hur framgångsrika de varit kan diskuteras. Inget verkar fungera rätt när det blir en institution. Mitt fullständiga system och utbildning för självkännedom inkluderar en inre observatör eller vittne, 9 primärenergier för livskraften som ger upphov till karaktärsfenomen och människotyper, ett yttre lager som motsvarar biologiska kroppen, falsk identifiering i form av kulturell hypnos, samt 7 medvetenhetsnivåer som visar vår andliga mognad eller förståelseintensitet. Och allt detta i kombination är länkat med orsaksmässig kausalitet, det vill säga olyckshändelser och omständigheter. Så riktig självkännedom har följande dimensioner. Ren medvetenhet utan definiering, det vill säga icke-definiering. Energikonfigurering, det vill säga funktion hos arten, framlockad vilja. Kroppens hälsa, vad som är hämtat och lånat från yttre intryck. Psykologisk och andlig hälsa, det vill säga medvetenhetsnivå. Och bristen på fri vilja, insikt om hur och varför saker har hänt. Förverkligande av denna självkännedom leder till följande resultat. Mottaglighet, opartiskhet, intresse, enhet med tidlösa principer. Självkärlek och djupsinnig tillfredsställelse i sitt funna livskall och dess betydelse. Ökad kroppslig hälsa. Icke-identifiering med förvärv, mindre allvarlighet, mindre lättprovocerad. Tidlöshetsmedvetande, upplysthet, pånyttfödelse, riktig sannfärdighet. Ödmjukhet och uppnåelse av riktig fri vilja till den grad det är möjligt. Att kunna ta ansvar. Den aspekt av självkännedom som jag tänkte fokusera på här är vad som kallas inre observatör eller vittne. Insikten om denna inre observatörs verklighet, att detta är vår riktiga identitet och vårt medvetandes kärna, är vad jag kallar tidlösa människan och som även har kallats universella människan. Detta är den så att säga religiösa dimensionen av tidlös utbildning, att återansluta till källan. Vad antika religiösa skrifter menade med att dö andligt eller fastna i samsara-hjulet var att bli omedveten om vår själs kärna, det inre vittnet. En sådan människa har ingen riktig substans, inget stabilt att stå på, inget förnuftigt självkoncept. En sådan människa förändras ständigt, antar nya ostabila former och temporära falska identifieringar, vad antika skrifter kallade själavandring och reinkarnation, vilket var psykologisk reinkarnation, på nytt identifiering. En sådan människa undviker självupplevelse, distraherar sig från sitt eget inre djup eftersom detta inre känns som en tomhet. En sådan människa jagar substitut i form av erkännande och bekräftelse utifrån kulturens förväntningar, eller vill forma sig själv efter något eller någon som attraherar och hypnotiserar dem, oavsett om det är lämpligt för dem själva eller inte, och som regel gör att de tar sig själva på för stort allvar. En identitet som ibland uppoffrar och kväver andra aspekter av sin natur som också behöver ges uppmärksamhet. Det gör människan stel och hindrar henne från att agera naturligt, flexibelt och spontant, och gör hennes intressen och begär smala och begränsade så att de går miste om stora delar och möjligheter av livet. De kan inte längre uppskatta verkligheten eller sig själva, bara sitt personliga eller lånade ideal. De blir fixerade vid vad som varit i det förflutna eller som kan bli i framtiden, det vill säga på fantasier, och förkastar ögonblicket som är anslutet med verklig substans. Frånvaron av enhet med vårt inre vittne är med andra ord självbedrägeri och grunden för patologi. Det ger oss till temporära, ostabila människan istället för stabila, välgrundade, tidlösa människan.
Efter att ha gått igenom människotyperna och partiskhetspsykologi är det viktigt att påminna om att vår typ, konfigurering eller energimönster inte är vår riktiga identitet. Vår riktiga identitet, den identitet som är byggd på en stabil grund, är tidlösa människan. Tidlösa människan är det centrala i religion. Det är riktig religion. Tidlösa människan är lamaismens och hinduismens tredje öga, Adam före fallet, Jonas vald av fisken, buddhismens tomhet, Jesus på korset, Muhammed som inte kan avbildas, Oden som offrar sig själv för sig själv på världsträdet, daoismens Tao som inte kan definieras, gudomlig natur, det gudomliga barnet och så vidare. Även Aristoteles enteleki, Freuds dödsdriften, Jungs kollektiva omedvetna och Nietzsches övermänniska är försök att beskriva detta koncept. Men det är inte alltid deras tolkningar träffar målet. Det är ibland svårt att avgöra om det är vi som feltolkar dessa individers koncept eller om koncepten i sig är feltolkningar av deras egna inspirationskällor och den ursprungliga idén. Men i vilket fall som helst är det bättre att skapa ett nytt koncept som mer exakt och tydligt återansluter till källan. Och detta nya koncept är i tidlös utbildning tidlösa människan. Jungs 12 arketyper har även de en analogi i tidlös utbildning där jag förklarar var Jung fått konceptet ifrån och hur han feltolkat det hela. Men på grund av att mina tavelpennor är slut för tillfället får ett diagram på dem vänta. De är inte viktiga just nu. Jag kan bara säga att de utgör urmallen för varje antik saga och mytologisk berättelse som kan kläs om i hur många varianter som helst om man begriper den. Nämligen hur vi förlorar och hittar tillbaka till det inre vittnet. Icke-identifiering är det viktiga. Du är som jag tidigare sagt inte din kultur, din subkultur, din ideologi, din religion, din uppväxtplats, din nationalitet, din mamma, dina barn, din idol, din hudfärg, din kroppsform, ditt kön, din sexualitet, din ålder, dina ord, dina tankar, dina känslor, dina skapade verk eller något annat som går att definiera. Allt det där är förvärv, olyckshändelser, föränderlig process eller biologiska funktioner och verktyg. Det är inte värdigt din identitet. Om du identifierar med något så innebär det att detta inte kan vara du. Du är inte något som du behöver identifiera med. Du är något som redan är. Det är ett faktum att människan kan välja att identifiera med eller inte identifiera med leder oss till slutsatsen att det måste vara detta vi som väljer som är vår verkliga och djupaste existens. Utvecklad är den individ som förstår vem de är, det inre vittnet, tidlösa människan. Att inget annat är värdigt din identitet eller självkoncept. Och för de som tycker att idén med objektivitet och att vara opartisk låter omöjligt, eller detsamma som att vara totalt likgiltig, vill jag tydliggöra att det inte är ett mål av likgiltighet, tvärtom. Den som är partisk är mer likgiltig och ointresserad i det mesta bortom sin egen speciella passion eller ambition. Men någon som dämpar sin egen partiskhet, det vill säga passion, ambition, ensidighet, och praktiserar öppenhet och nyfikenhet inför det som vanligtvis inte intresserar, blir mer intresserad, berikad av även små upplevelser och blir mer uppskattande, vilket är själva motsatsen till likgiltighet. Fullständig opartiskhet är omöjligt för de lägre energierna, men icke-identifiering bör existera tillsammans med de lägre energiernas frigörelse. Allt detta är även anslutet med acceptansen av att allt följer världens lagar, orsaksmässig kausalitet. Det du vill göra är ändå i slutändan omöjligt, för handlingar kan aldrig utföra planeringar exakt och är beroende av yttre faktorer som sällan kan tas med i beräkningen. Allt för mycket i världen är emot vårt eget partiska intresse, och även vårt partiska intresse eller vilja och begär är inget vi valt. Vi är programmerade. Så istället för att söka förgäves efter överflöd som kan tillfredsställa oss i framtiden är målet med tidlösa människan att förstå hur vi redan deltar i ett överflöd. Inget är mer kraftfullt än det. Eftersom tricket är att acceptera dina drifter utan att ta dem på allvar och kunna kontrollera dem när det är fördelaktigt, kan det vara svårt att bedöma huruvida någon är upplyst eller inte, då det upplysta och opartiska mentala tillståndet kan vara osynligt.
Bara en upplyst människa kan se att en annan människa är upplyst genom särskilda ledtrådar. En riktigt opartisk människa är inte ens intresserad av att bli betraktad som upplyst. Men han eller hon värderar det ändå mer än något annat. Och därav är vidarebefordring av tidlös visdom ett viktigt kännetecken. Ju mer vi förminskar vårt självkoncept, desto större och rikare blir allt annat. Problemet är att allt det här är svårt att förklara, vilket är anledningen till att religioner misslyckats genom sina ordval av självuppoffring, självdöd, självutplåning, ta upp sitt kors, nirvanisk tomhet och så vidare. De flesta andliga läror fokuserar dessutom mest på att bli ett med den inre observatören. Men i tidlös utbildning sker detta i kombination med ett förverkligande av de lägre energierna för att öka känslan av substansfullhet. Och även uttryck av hat är tillåtna här, då det kan vara renande, särskilt i tidigt stadie. Skillnaden mellan att använda våra energier i ambitioners eller partiskhetens syfte och att använda dem med en opartisk attityd är att den senare är mer spontan, kreativ och därmed mer effektiv, hälsosam, kul och behaglig eftersom den är mindre allvarlig och tar inte saker lika seriöst med en massa onödiga inbildningar och rädslor. I utvärdering av individers och kulturers fenomen jämför vi dem med hur nära de kommer tidlösa människan. Det vill säga hur nära de kommer icke-identifiering och allintresse.